sättet. Kärnkraft nu. Enligt Tidöavtalet och regeringsförklaringen ska Vattenfall få i uppdrag att upphandla ny kärnkraft. Men nu säger Vattenfalls vd till SVT att regeringen inte ska gå in och styra ett statligt bolag på det sättet. Vattenfalls vd sa på ett seminarium om ny kärnkraft att hon är positiv till tanken. Så skulle vi kunna ha ny kärnkraft på plats någon gång i början av 2030-talet. Också att den nya regeringen med Socialdemokraterna och Miljöpartiet bestämde att Vattenfall inte ska lägga massa pengar på ny kärnkraft, utan de ska fokusera på att nå vårt mål om 100% förnybar energi. Som statligt bolag ska deras fokus vara att vara föregångare i omställningen. Så att kärnkraftsdebatten har väl förändrats. Men hur har man gjort det liksom, genom lagstiftning eller genom liksom, sin styrelseplats i Vattenfall? Genom informell styrning, som det kallas. Vad innebär det? Alltså... Mm. Det betyder att man säger till sitt statliga bolag vad man vill av dem. Mm. Sen har ju också regeringen bytt ut två personer i Vattenfalls styrelse. Där Thomas Kåberg, som jag vet har varit med här i podden, en av de nya. Så att han är ju nu en av de nya representanterna i styrelsen. Och det är ju väldigt positivt att Vattenfall nu också meddelar att man ska göra miljardsatsningar på solceller. Och det är precis där vi behöver ha vårt gemensamma energibolag.